mina damer och herrar. Vi har inte rädd. Ja. Klockan 3 då. Lördag klockan 10:11. Ska vi köra upp med mikrofon? 1. Vad säger som hela dagen uppvärmningsåk? Vad säger som 2? Låt oss säga första åket uppvärmningsåk. Vad säger som 3? Backflip. Jävlar kul ska bli. Turn the crowd up now. We'll never back down. Shoot down the skyline. Watch it on prime time. Listen up. Att uppleva Alperna. Det var första gången jag var i Alperna tillsammans med Adam. Det var speciellt. Det var ascoolt och jag förstår varför Adam brinner för det så fruktansvärt mycket. Who's gonna save the world tonight? Who's gonna bring it back to life? Adam är skidbacken och kan inte liksom stå och vänta på mig. Och han kör sitt eget ös. Alltså han åker förbi alla andra i backen som vore koner. Och sen liksom i slutet av backen, han är lite röd om nosen för det är kallt. Och han har en fin Google-bränna. Och så bara världens största leende. Så det är kul att se liksom att han lever för det. Right, då var det bara en kvar. Hela vägen ner dit. Nu åker vi. Det här är livet. Han har kört en tomahawk, alltså det menar jag att han har rullat ner för berget. Med huvudet först. Och Gustav har gjort mer faceplants än någon annan under en hel vecka. Alltså det är såhär varenda gång vi har stannat så är det såhär. Vänskapen är fett viktig. Nej, det är det absolut viktigaste. Och det går före fling. Vi säger att jag skulle vara på dejt eller någonting. Så ringer Gustav och så säger jag no questions asked. Jag behöver din hjälp. Om han säger att jag måste komma, då kommer jag direkt. Samma med Paul, direkt. Inga problem. Den här snubben tycker inte om den här typen av miljön. När det gäller att typ ragga. Jag har två stilar. Det är killen med trasiga jeans och en oversized t-shirt. Eller killen som glider runt med skjorta och manschettknappar. Går runt som ett träsktroll i pyjamas. Det är inte jag. Alltså, det är jag hatar pyjamas. Sen så kommer jag på också att jag tycker ju personligen att en tjej med Google-bränna är ett eller absolut allt bästa som finns. Det är som att en tjej skulle ha skägg. Och det är som att du just nu... Vadå? Finish this sentence. Starka vänskapsband bryts aldrig. Och det som är så nice. Jag vet att jag aldrig kommer ha dem i mitt liv. Hur jag än ser på saken på något sätt. Så, vänskap kommer alltid finnas. I alla fall när den är så stark som jag ändå tycker att min Gustav och Paus är. Liksom. I've been hearing symphonies before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Vi ska ut i klubben nu. Det är jättesent. Klockan är kvart till 12. Ja. Köpte. Tack. Efter en bra dag. Jag vill ha sånt i halsen.